Då hälsar vi välkommen till Villas webbstudio, Jesper Eriksson. Nu har du varit i Lidköping ett tag. Är du riktigt villait nu? Ja, det vet jag inte, men det hoppas jag. Du har kommit in bra i gänget i alla fall. Ja, men jag tycker jag kom in bra och det är inga konstigt. De var snälla mot mig. Det är klart det går lite tufft i början, men det kommer mer och mer. Spelmässigt tycker vi att det har också kommit mer och mer. Ja, så kan det vara. Men det känns lite tungt så att komma in hit och hitta åkningar och ja, hitta rollen. Men jag tycker ändå att det går bättre och bättre. Trivs du som Lidköpingsbo? Ja, det gör jag. Men det är klart, det är lite segt ibland så där på helgen när man är... Ja, men det funkar. Nu är det tätt mellan matcherna och redan på tisdag är det en särskild match för din del. Hammarby kommer hit. Hur känns det inför en sån match? Ja, det är klart det kommer kännas lite speciellt igen då. Vi mötte dem i Svenska Cupen, så det känns som att det största eldprovet är gjort. Eller det största eldprovet är väl att åka till Zinken sen. Så möta dem här hemma känns väl inte så speciellt, även om det är många av dem är mina vänner och det är klart att man vill slå dem. Men det, framförallt så är det ett av lagen som vi kommer tampas med om vi ska gå hela vägen. Så att mer så kan jag känna att vi får möta ett av de absolut bästa lagen i vinter. Men i Svenska Cupen blev du uppvaktad ganska ordentligt. Ja, men det får man väl ta som en komplimang då, eller hur de tänker. Men jag tror det kommer bli tuffa tag i den här matchen också, tror jag. Så att det får man nog förbereda sig på. Det verkar bli ett nytt brunka gäng. Hur ska vi göra för att slå ditt gamla gäng då? Nej, det var noga, för de är fruktansvärt. Det är fruktansvärt många bra spelare och mycket rutin och ett fantastiskt försvar med Bergvall och i mitten Olof Englund. Så att de är tuffa att få hål på, men det gäller att tålamod och utnyttja den härliga offensiv vi har i Villa. Ja, för när de var här senast i cupen, då var det väldigt kompakt försvarsspel. Ja, det var det. Men samtidigt den Svenska cupen och jag menar, det är väl inget att hymla om att Danne var skadad efter 10 minuter och ja, vi hade lite skador där också. Så att, men så, det kommer bli lika tufft den här gången. De ser sin chans igen. Och en riktig bandyfest kan vi se fram emot. Ja, det hoppas jag. Det har varit två riktigt bra bandyfester redan med över 3000 och det är synd, lite synd att det är tv, för då kanske det drar några som stannar hemma och ser på tv. Men annars så är det kul om det kan ha varit upp mot 4 i den matchen. Och bandy ska upplevas live. Ja, bandy ska upplevas live, absolut. Och då tycker jag verkligen att alla ska komma hit.